Ja, och Gunilla också får prata, för jag har henne med här också. Först. Jag tycker det här är superintressant. Jag tänker på Johan där vi började med att prata det här. Är det, vad det egentligen handlar om, människorna i och kring organisationen? Är det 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 egentligen handlar om för att se vilka resultat man uppnår för att kunna leverera sitt kundlöfte och så vidare? Och då tänker jag så här, om jag nu liksom är helt out of the box och inte går i våra vanliga gamla spår. För att människor ska kunna leverera så måste de må bra. Och skulle vi kunna hjälpa ledarna att bli bättre kommunikatörer och också bli bättre på att möta människorna så att de mår bra, så att de faktiskt har tillgång till sina resurser och kan leverera. Det tror jag vi skulle kunna göra. Och där i nära samarbete med HR och hur de stöttar cheferna, då tror jag att vi har kommit en jättelång bit på vägen. Och skulle vi också kunna hjälpa cheferna att kommunicera på ett entusiasmerande sätt så att vad det är för ett mål vi ska nå, så kanske vi inte behöver alla 1000 processer och mätetal och så vidare. För kan man kommunicera det och engagera folk och samtidigt få dem att må bra, så är jag alldeles övertygad om att man skulle kunna uppnå helt andra resultat i en organisation än där man till exempel sitter och är rädd för att man säger fel eller man tänker knasigt eller vad det är. Och en tredje punkt som jag verkligen vurmar för, och det är jag också övertygad om att HR och kommunikation skulle kunna göra stora förändringar, och det är att jobba ännu mer med värderingsstyrt företag. Och jag tror, som nu jobbar i telekombranschen, gjort i många år, den otroliga förändring som pågår och helt nya krav, helt nya produkter, helt nya konkurrenter. Det går så galet fort. Vi kommer aldrig att hinna bygga alla processer och mäta. Kanske att vi måste börja jobba mycket, mycket tydligare på vad är det för värderingar vi har i det här företaget som hjälper oss. Med de här värderingarna kan vi lättare nå våra mål. Men om vi går med värderingar som säger att ja, men vi är ju inget duktiga på det här och vi har aldrig jobbat med det här någonsin. Så varför ska vi kunna göra det nu? En oerhört begränsande värdering. Istället implementera och jobba fram värderingar som lyfter oss i det vi ska leverera. Och det ett klockrent samarbete skulle jag säga. Så liksom, jag kan känna så här, skrotta det gamla och börja jobba på ett nytt sätt och jobba med människorna istället. Härligt.